Västerviks ishockeyklubbs sändningar presenteras av Västerviks kommun, Meka, Cederqvist fastighetsbolag och Actic. Jonas Fransson, grattis till en fantastisk insats i hemmamatchen mot Björklöven. Du höll nollan. Känslor direkt efter matchen? Nej, det var oerhört skönt. Vi har haft många matcher nu som har trillat åt andra hållet. Så det var viktigt för lagmoralen att vi fick en sån här seger också idag. Och det var inte någon match där du kunde koppla av direkt i kassen, utan rätt mycket kvalificerade räddningar från din sida? Ja, det kommer väl lite till och från, och i vissa stunder var det rätt så lugnt tycker jag. Och sen är de rätt så farliga framför mål, och sen petar in många puckar framför mål också, så det händer mycket. Men idag hade vi turen på vår sida, som sagt. Inte bara målvaktsspelet funkade, tycker för första gången den här säsongen så ser försvarsspelet i egen zon väldigt resolut och välplanerat ut. Håller du med? Ja, det tycker jag. Idag var de fantastiskt bra på att ta bort returerna som blev första perioden. Tycker jag kanske vi tappade några lägen mitt i slottet där som vi rättade till i andra och tredje, och från andra tycker jag det är klockrent. Det var en tuff vecka förra veckan. Ni matchade hårt med tre matcher, fick med er ändå totalt 5 poäng utav 9 möjliga. Säsongsinledningen kan man säga har varit på det viset att ni har spelat rätt okej de flesta matcherna, men inte fått med riktigt det ni ska. Känns det som ni har nått en vändning nu när det jämnar ut sig? Ja, det får vi väl se. Vi måste väl ha några segrar till tycker jag för att det ska känna att vi ska vara på den säkra sidan, så, utan det gäller hårt jobb här framöver, och man ser det väldigt små marginaler som avgör matcherna, och det har vi sett de andra matcherna också där det har varit åt andra hållet. Idag var det åt vårat håll, så det är ju väldigt små marginaler, så det gäller att vara på tå alltså varje match. Nästa match mot BIK Karlskoga i Karlskoga, vad tror du det blir för typ av drabbning? Ja, så ärligt så vet jag faktiskt inte riktigt hur de har ju tappat rätt mycket spelare i år, så jag har faktiskt inte så jättebra koll på hur de spelar, men det är nog som vanligt det är tuffa fighter mot dem, de är tuffa att möta. Du, än en gång stort grattis och tack för en väldigt bra insats idag. Ja, tack så mycket. Oskar Drugge, grattis till en väldigt bra match. Seger hemma mot Björklöven. Känslor direkt efter det här mötet? Nej, men givetvis jävligt skönt. Skönt. Vi visar återigen att vi är starka på hemmaplan. Vi har ju lite problem tycker jag sista två perioderna. Men vi tog 3 poäng och det var det som var vår huvuduppgift ikväll. Så att, ja, men en bra kväll. Och äntligen släppte du också proppen i powerplay, och det var du som drog den ordentligt. Ja, det var på tiden eller på att säga. Jag har haft ett par lägen där, så att, men ja, jag testade lite alla möjliga skott, och nu så sköt jag genom handen, så att kanske jag får fortsätta med. Vad tycker du är det som fäller avgörandet denna kvällen i Plivitredhallen mellan er och Björklöven? Alltså det är ju en jävligt jämn match. Alltså, de har ju ett skott i ribban där vid 1-0 bara, och får de in den där så kan det ju svänga över till dem, men ja, det var vi gjorde 2 mål i powerplay, de gjorde inget, och special team avgör ofta matcherna där, så att och så vart det ikväll också till slut. Nu är det några lediga dagar, eller i alla fall spelfria dagar, och så möter vi nästa vecka borta mot Karlskoga, ett av de två lagen som ni inte har mött än så länge i den här serien. Vad tror du det blir för typ av match? Nej, men det blir alltid mycket fart och fläkt i Karlskoga. De spelar ju ganska likt oss tycker jag. Ganska fysiskt bra spelare som alla lag höll på att säga. Men det blir en tuff match absolut. Men det är dags för första borta poängen på onsdag tycker jag. Bra målsättning. Tack för idag och lycka till då.